Hej! Jag hälsar er välkommen. Jag hälsar er välkommen i Jesu Kristi namn. Halleluja! Tack att ni tittar. Och må Gud välsigna er i Jesu Kristi namn. Jag kommer fortsätta med budskap. Den som är värdig, del 2. Och jag tror att Gud kommer välsigna er igen. Gud kommer att prata med er igen. Gud kommer att uppenbara något ännu viktigare till er igen i Jesu Kristi namn. Jag tror på den helige Ande att han kommer prata med er och undervisa något viktigt igen till er i Jesu Kristi namn. Jag är bara ett verktyg i Guds händer. Må Gud välsigna er som ni lyssnar. Halleluja, tack och lov. Jesus lever. Han är Herren. Han lever för evigt. Halleluja. I del 1 läste vi i Uppenbarelsen boken det som äldsten sa till Johannes. Uppenbarelsen boken kapitel 5 och vers 5. Halleluja, Gud välsigna er. Jag läser. Men en av de äldste sa det till mig, till Johannes. Gråt inte, se, lejonet av Judas stam, Davids rotskott, har segrat. Han kan öppna bokrullen och dess 7 sigill. 6. Och jag såg i mitten mellan tronen och de 4 varelserna och de äldste stod ett lamm som såg ut att ha blivit slaktat. Halleluja, tack Jesus för ordet. Vi kommer att se ett annat kritiskt ögonblick i himlen och hur himmelens historia förändrades för alltid. Det blir en intressant resa, tycker jag. Halleluja, Gud välsigna er. Vi behöver veta en sak. Att det är bara Gud som är värdig att få lovet, tillbedjan och äran i himlen. Okej? På jorden, i hela universum, det är bara Gud. Okej? Jag pratar inte om äran när man får en medalj. Det är inte det jag pratar om. Jag pratar om det gudomliga äran och lovet. Så, i hela himlen, i hela universum, på jorden och var som helst, det är bara Gud som är värd att få tillbedjan, äran och lovet. Det är bara Gud. Det finns ingen som har rätt att få tillbedjan, lovet och äran förutom Gud. Det finns ingen. Halleluja. Och det säger Gud, Yahweh själv, med egna ord. Vi läser det i Jesaja kapitel 42 och vers 8. Det blir intressant. Gud välsigna det. Vers 8. Jag är Herren. Det här boken, det är Jesaja profetio. Det är inte Jesaja som skapar egna visioner eller ord och börjar prata.
Det Gud som pratade eller pratar här genom Jesaja. Och vad säger Gud? Han säger så här: jag är Herren. Jesaja är ingen Herren. Är inte Herren. Nej. Så det är Gud som pratar genom Jesaja. Halleluja. Jag är Herren. En paus. En paus här. Herren med stora bokstäver. På engelska. Vi har på engelska. På engelska. Gud säger så här: I am the Lord. Och Lord med stora bokstäver också. Lord för Herren. Lord står för Herren. Så Herren här med stora bokstäver och Lord med alla stora bokstäver, det betyder Yahweh. Okej? Det betyder Yahweh. Så Gud fortsätter att säga så här: jag är Herren. Det är mitt namn. Vetit. Yahweh är namn. På Gud. Är Guds namn. Jag är Herren. Det är mitt namn. Jag ger inte min ära åt någon annan. Eller mitt lov åt avguda bilder. Aldrig. Det är Gud som pratar här med egna ord. Vem är den som pratar? Han säger sitt namn. Yahweh. Yahweh ger inte sin ära åt någon annan. Gud har aldrig haft en plan. Eller tanke, eller agenda att ge sin äran till någon annan. Det finns inte i god planering. Det fanns inte, det finns inte, kommer inte att finnas. I god planering att han kommer att ge sin äran till någon annan. Varför då? Det finns inte två Yahweh, det finns bara en Yahweh. Yahweh är en. Det är Yahweh som är värd att få lov, tillbedjan och äran. Så han säger precis. Det finns ingen någonstans i agenda att jag ska ta min äran och ge till någon annan. Det finns inte. För att man ska få äran som är Guds, är Yahwehs äran, han behöver vara Gud. Han behöver vara Yahweh. Okej, självklart. Halleluja. Gud har inte en sådan plan och kommer aldrig att ha den. Att han ska dela hans äran med någon annan. Och till och med avgudbilder. Man gör bilder. Av gudbilder, idoler, och man tillber. Gud säger, det är inte jag. Ni gör era grejer, det är inte jag. För av goda bilder kan inte få herran som tillhör Gud. De kan inte få. Men man gör det ändå för att man har blivit lurad. Halleluja. En viktig sak jag vill säga här. Det finns filosofier, religioner, rörelse. Man vet inte. Där Gud, där man definierar Gud som en kraft i universum. Jag vill säga något viktigt idag till er som lyssnar just nu.
Jag vill låta er veta att Abrahams, Isaks och Jakobs Gud inte är en kraft i universum. Guds Abraham, Isak och Jakob är inte en kraft som ligger någonstans i universum. Där man, om man vill, man åker dit. Genom att visa några metoder eller andliga aktiviteter. Man kan gå in i kraften och ta lite kraft. Okay? You know, ansluta sig till kraften och få energi. Det är inte det. Gud, Abraham, Isak och Jakob är inte en kraft som ligger någonstans i universum. Han är inte en kraft. Nej, eftersom en kraft inte har intelligens, en kraft kan inte tänka eller använda pronomen jag. En kraft kan inte göra det. En energi någonstans kan inte göra det. För att den saknar intelligens, samvetet. Den saknar tankar. Den saknar vilja. Energi kan inte prata. Kan inte använda pronomen jag. Energi gör det inte. Vår Gud, Abrahams, Isaks och Jakobs Gud, har en personlighet. Han har en personlighet. Det är därför han använder pronomen jag i Jesu Kristi namn. Halleluja. Det var viktigt att ni, och jag säger det till er i Jesu Kristi namn. Nu, låt oss gå tillbaka till himlen och se att alltid är det Gud som får äran. Vi behöver se det. Han sa att han kan inte ge sin äran till någon annan. Vi behöver gå och kolla i himlen. Är det som Gud säger sant eller inte? Vad är det som går? Vad är det som händer i himlen? Det får vi kolla nu i Jesu Kristi namn. Tack och lov. Uppenbarelsen boken kapitel 4 och vers 8. Var och en av de fyra varelserna hade sex vingar och fyllt med ögon runt om och på insidan. Dag och natt säger de utan uppehåll: helig, helig, helig är Herren Gud allsmäktig. Han som var och som är och som kommer. Och när varelserna prisar och ärar och tackar honom som sitter på tronen, det betyder Gud, och som lever i evigheters evighet, Gud. Vers 10. Då faller de 24 äldste ner inför honom som sitter på tronen. Det betyder Gud, Yahweh. Tillber honom, tillber Gud, Yahweh, bara Gud, som lever i evigheters evighet. De lägger ner sina kronor inför tronen och säger, vers 11, värdig är du, vår Herre och Gud, det betyder Yahweh, att ta emot lov och ära och makt. Där har vi bekräftelse. Att ta emot lov och ära och makt. För att du har skapat allt genom din vilja
kom dom till och blev skapat. Halleluja, tack lov, tack Jesus för ordet. Det blir intressant, det är jätteintressant. Så vi ser att faktiskt i himmelen, Gud själv får äran. Det är så här, de fyra varelserna och de 24 äldste ingår i den kungliga kören i himlen. De ingår i den kungliga kören i himlen. Det majestetiska tillbedjans timmet och lovsång timmet är för uppdrag att komponera sånger för att dyrka Gud, skaparen, med och tillbe honom. Det kungliga lovsångsteamet är ett stort arbete. Dom tillbe Gud, dom ärad Gud, dom säger vem, dom säger till Gud det han är, vad han är. Dom bekräftar hela tiden genom deras tillbedjan vem Gud är, hans egenskaper och vidare och så vidare. Dom också komponera sånger till Gud och Gud bara för att tillbe honom och honom bara. Den majestetiska lovsången kan inte ge Guds äran till någon annan. Det finns inte i konstitution, himmelsk konstitution, att man får ge tillbedjan, lov, äran till någon annan. Det finns inte. De 24 äldste, de 4 valerserna och kören kan inte ge äran till någon annan. Det är inte tillåtet. Det är bara Yahweh som är värd att få äran från det kungliga kören. Vad gör de? Okej. Vers 9. De prisar. De ärar. De tackar. Prisa, ära och tacka. De tackar Yahweh. Vad gör de också? När de prisar, ära och tackar, de faller ner. Okej? De 24 äldste faller ner. Vad gör de? De tar bort kronor. De lägger ner sina kronor inför tronen. Stor respekt för Gud. Stor respekt för Gud i tillbedjan. Stor respekt. Lägga ner kronor inför Yahweh, inför Gud. De prisar, ärar, tackar. Okej? Och de faller ner inför Gud som sitter på tronen. Det gör de. Och när de pratar, vad säger de? Vers 11. Värdig är du, Gud. Jättebra. Men då upptäcker man något viktigt här. Jätteviktigt. Värdig är du. Så, i hela himmelen har vi bara lammet och Yahweh som är värdiga. Äldste uppenbarade till Johannes. Han sa, gråt inte, se lejonet av Judas stam, är värd. Okej? Så, i himmelen, vi har lammet som är värd och vi har också Yahweh som är värd. Så vi har två personer här som är värdiga, bekräftade av äldste
och nu av de kungliga kåren. Gud är värdig, du är värdig. Så i hela himmelen har vi två personer. Vi har Lammet och Yahweh som är värdiga. De fortsätter. Vår Herre och Gud, vår Yahweh. Att ta emot lov och ära och makt. För du har skapat allt. Anledningen. Vad är anledningen att Gud Yahweh ska ta emot lov, ära och makt? Det är för att han är skapare. Han har skapat allt. Vi vet, det finns inte två skapare. Det finns inte tre skapare. Det är bara en som har skapat. Det kungliga lovsångteamet är jätteviktigt. Jätteviktigt. Det de säger är jätteviktigt. Det är som att bekräfta vem man är eller vem man är inte. Vad man är eller vad man inte är, är inte. Vet inte hur det stämmer. De har ett stort uppdrag. De kan inte göra ett misstag. De får inte göra ett misstag. Okej? Att säga något som stämmer inte. De får inte göra ett misstag. Det måste inte finnas anledningen att de gör detta. Det måste inte finnas. Att de ger äran, Guds äran, till någon annan. Eller de säger något som stämmer inte. Som är falsk. Eller som tillhör inte Gud. Eller som tillhör Gud. Men gör det till någon. De kan inte göra det. Kan inte. Det kungliga lovsångteamet håller tillbedjan inför tronen. Det är lovsångteamet som påverkar de andra änglar överallt i himlen. När de skapar sånger kommer spridas hela himlen. Det som de säger inför tronen kommer spridas hela himlen. Det är viktigt att ni ser det och förstår det. De 24 äldste och de 4 varelserna, att vara närmare tron, gudtronen, det är inte för slump att de finns inför tronen. De är det för att dag och natt utan uppehåll säga det Gud är, vad Gud är. De gör det dag och natt. Helig, helig, helig. De säger till Gud. Och det kommer spridas i hela himlen. Det börjar från tronen och den sprider överallt. Okej? I himlen. Så vi ser att anledningen för att Yahweh ska få tillbedjan, lov och ära och makt. De säger för att du har skapat allt. De 24 äldste kan inte peka på en ängel och säga att du ängel Mikael, du har skapat. Förstår ni?
de chauffeurs Valersen, chauffeurs äldste, kan inte peka på Gabriel och säga: Gabriel, du har skapat allt. De kan inte peka på en annan äldste och säga att äldste så och så, du har skapat allt. De kan inte. Ord som kommer från deras mun är kritisk och jätteviktig. Misstag är inte tillåtet. Det är inte tillåtet. Vi ses under del 3. Kram och Gud välsigna er i Jesu Kristi namn.